Hur stor andel av en timme är 3 minuter? Ja, en timme är lika med 60 minuter. Och 3 minuter, det är alltså då 3/60 delar av en timme. Och vi tittar då på hur vi kan förenkla. 3 går att dela med 3. Och 60 går att dela med 3. 3 genom 3, det går en gång. Och 60 genom 3, det går 20 gånger. Så 3 minuter, det är alltså 1/20 av en timme. Så svar. 3 minuter är 1/20 av en timme.